Jag skrattar mycket åt när folk med hög status, alltså coolaste katten i stan, kommer och går över torget, försöker hålla en typ av fasad, trampar i hundbajs och vill inte att någon ska upptäcka att han har upptäckt att han har gjort det, så blir av med den hundbajsen. Det tycker jag är bara, det är underbart. Nyhetsuppläsare som det händer någonting oväntat. En korrespondent som står och berättar på största allvar hur mycket olyckor den här stormen har orsakat, samtidigt som tupén står rakt upp och liksom vet inte vad den här stormen kommer att göra mer. Man kanske känner att det är någonting där, försöker få ner tupén. Papphammar gjorde var väderpresentatör och skulle hålla straight face samtidigt som en fluga klättrade på ansiktet. Och han börjar rita Sverigekartan och det blir alltid som ett kön. Och han river ner, vad gör jag? Står jag och ritar? Och så tar han ner och står jag och torkar mig med Sverige där bak. Det är att kämpa mot den här situationen som är extremt lågstatus, men du försöker hålla en fasad, det tycker jag är väldigt roligt. Will Ferrell, det finns i Talladega Nights, för att bevisa att han är lam i benen så kör han ner en gaffel och han inser att fan, jag är ju inte lam, det gör jävligt ont. Och då finns det extra material när de improviserar kring hur de ska få loss den här gaffeln, liksom, hur han ska bita i bordet och liksom, tänka att du är ett skadeskjutet rådjur och de bänder den. Det är fantastiskt för de har roligt och då smittar det av sig på mig. När jag är utklädd till Zlatan, hur det är mellan tagningarna, om jag ska gå iväg och köpa en kaffe eller något sånt där, och hur folk tittar på mig. Jag vet inte riktigt vem är jag, vad försöker jag vara. Så att ibland så kör jag lite Zlatan där och säger, absolut, jag vill ha en kaffe latte, kanske lite kaka, det är inga problem, det löser sig. Då fattar de att ja, han försöker vara rolig. Eller ibland tittar de bara konstigt och det på mig. Och det kan jag skratta åt i efterhand, att undra vilka tankar som går igenom deras huvud när de drabbas av Zlatans näsa. In the face. Absolut inga problem.